Det här är var ni nu befinner er, och särskilt ni som en dag går in på YouTube och så i efterhand, så är det här Globala torget som är en del av bokmässan i Göteborg. Och Globala torget, det är den del där de verkligt viktiga, angelägna samtalen förs, påstår vi i alla fall. Och nu ska ni få möta Johan Ripås, som jag tror många av er har känt igen sedan tidigare från TV-rutan. Men han är också författare, aktuell med en bok som heter Underbarnet, som kommer att finnas till försäljning där nere, ser ni. Så missa inte det. Du signerar väl, Johan? Ja, signerar naturligtvis. Och det är Polaris i samarbete med Globala torget som ordnar det här programpunkten. Och den som ska prata med Johan, det är Kalle Sundstedt från Olof Palmes internationella center, som ju är den organisation som samordnar hela det här eventet, Globala torget. Så Kalle, ordet är ditt. Tack ska du ha, Björn. Ja. Då är vi igång. Det är liksom, det går undan här. Och vi har en 20 minuter, 20-25 i alla fall, att prata. Och jag tänkte att du är här på bokmässan med anledning av att det kommer en ny bok, Underbarnet, som är uppföljaren till Sönderlandet. Ja. Så jag tänkte kanske att du ska få liksom berätta lite kort om boken, så tar vi det lite från där. Lite pö pö. Ja. Ja. Ja, men det här är ju då spänning. Det är liksom spänningsgenren. Vi har en polis, en tuff elitpolis och hela den där balletten. Men där är vi, ja, exakt. Men handlingarna i de här två böckerna, Sönderlandet och Underbarnet, utspelar sig. Det är två parallellhandlingar i båda böckerna. I förra så var det Östra Kongo, DRC, och i den här boken så är det Kapstaden och Western Cape då. Och den andra historien ligger i, det är ju Sverige någonstans, men jag skriver inte det. Jag vill inte att det var lite som bakvänt mot Mörkrets hjärta, där allting i Europa namngavs men ingenting i Afrika. Jag gjorde tvärtom då, men det är väl, jag är uppvuxen ut mot skärgården i Stockholm då, så. Där utspelas handlingen. Okej, så huvudpersonen som vi får följa är Nora Wagner, som är polis. Och hennes liksom, personliga utveckling. I första boken så var hon, höll hon liksom på att återhämta sig från så här, traumatiska upplevelser i Sönderlandet och sådär. Men hur har hennes resa, har den liksom förändrats lite grann till andra boken? Ja, exakt. Hon var ganska hård kanske i första, va? Och nu ställs hon för lite mjukare problem. Du vet, när jag började skriva så var de första 150 sidorna så hette hon Stefan och var en man. För det är den typen av snubbar som jag brukar träffa på kontinenten. När de är såna där elitsoldater, elitpoliser som har uppdrag i Somalia och så vidare. Det är ju nästan alltid män då. Så det var så jag började, men det började kännas lite så här tråkig typ. Liksom. Och då bytte jag kön på Stefan och så blev det Nora. Och då blev det mycket mer spännande att skriva. Med mycket, mycket mer spännande karaktär då. Men i första boken, om hon där klassiskt liksom jobbar mot farliga organisationer med vapen, så i den här boken så har vi den här. Ja, har vi någon bok? Har vi någon bok vi kan visa upp? På framsidan så är det en båt. Där den kommer där. Och det är en liten flicka som hittas drivande långt ut i havs. Och den här lilla flickan är då underbarnet. Och hon kommer Nora få inte tampas med, utan både skapa en relation till. Hon hittas i en båt med en blodig kniv. Hon talar inte och hon har skurit av huvudet på några nallar och ingen vet riktigt hur hon har hamnat där ute på havet. Senare så hittas hennes föräldrar mördade. Men samtidigt så måste Nora ta hand om henne och ha henne hemma. Så det kanske inte är ett mjukt problem när jag tänker efter, men det är ett annorlunda problem. Ja, jag fattar. Det är verkligen så en in-media-res-grej liksom. Ja. Ja. Men för det var min
En annan som jag funderar på hur du förhåller dig, för nu den här boken utspelar sig i Sverige och i Sydafrika. Och så när du gestaltar miljöer och också personporträtt, så får vi utan att liksom avslöja för mycket, men det handlar ju också om, det är också journalister som är, har liksom en bärande del också i berättelsen liksom. Och jag antar att det liksom i din vardag att du inspireras utav platser du är på och personer du träffar, men liksom när du ska skriva fram dem, hur mycket kan och vill du töja på gränserna, eller för att skriva om nu de här snubbiga elitsoldaterna blev ju inte bra förrän du bytte kön på dem, så att säga. Kan du resonera kring det lite, kring hur nära sanningen kan du ligga utan att göra kollegor förbannade, och hur mycket kan du liksom flöjta iväg utan att göra andra förbannade som vill att det ska vara så som miljöerna som du beskriver? Time will tell, eller jag bara säga om de blir arg. Jag har nog inga, för de här journalisterna har jag nog inga direkta förebilder, men väldigt många av samtalen, väldigt mycket av samtalen och karaktärerna är människor och möten som jag har haft under alla år på de olika ställena runt om i Afrika då. Så det är ju hämtat ur verkligheten, men samtidigt så det här är en plats där på något sätt ansvaret som man har på sina axlar när man ska rapportera i tv-rutan, där ska ju allt vara sant i bästa fall. Här måste det inte vara det. Det ska ju inte vara det, eller vad säga. Men det går inte att undvika att man gräver där man står. Men jag tycker att det är en skillnad att skriva en handling som utspelas i Cape, västra Kapprovinsen, Kapstaden, en Stockholms skärgård. För jag växte upp där ute och jag kan ju skärgården på vintern, på hösten. Jag har dofterna i näsan. Jag har liksom känslan av stenarna under mina fingrar. Men jag är en besökare. Trots att jag bott i Sydafrika många år så är jag fortfarande besökare. Och jag vill inte låtsas som att jag är någonting annat heller. Och det är rätt viktigt tycker jag. Så det är därför det är beskrivet lite utifrån. Alltså med ett, på engelska heter shallow depth of field, ungefär som när du zoomar in. Man zoomar in mer på karaktären än att försöka ta ansvar. Ungefär som Dion Meyer som jag var uppe på en scen med, som kommer från Sydafrika och bor där. Han beskriver en verklighet som jag inte ens ska försöka komma i närheten av att beskriva. För jag tror det blir inte bra. Okej, ja precis. Ja, men då hänger jag med lite mer. Som övergripande tema i den här är ju när politisk och ideologisk övertygelse liksom går till någon sorts extremism och man går över gränsen. Och i just, ja, men i det här fallet så handlar det... Förlåt? Klimatet. Klimatet, precis. Är det några... Nej, men då börjar jag med den frågan. Vad var det du ville förmedla med det, så att säga, som du inte kunde förmedla när du liksom får möjlighet att skarva och dra fläska på? Liksom? Ja. Klimatet var inte heller någonting som var en bärande del av temat i boken. Det kom också till lite senare. För jag tyckte det var en spännande karaktär där, utan det är nästan mer av en slump. Men det handlar om de här, alltså som jag har sett, alla de här stora ödesfrågorna, de viktiga sakerna som är stora avgörande, som kärnvapenkrig, det kan vara religion, det kan vara klimatfrågan som är sådär omfattande, samlar ju allt från extrema förnekare till kanske extrema aktivister. Därför att det är så mycket som står på spel. Sen så tycker jag det här, jag har märkt de senaste 5 åren som många som jobbar i, kanske inte bara som journalister utan som har kontakt med mycket människor, att det har hänt någonting med kontakten. Att människor kan, ja, men du vet, en snubbe i Värnamo kan sitta i en soffa, var övertygad om att det här med klimatet är bara bluff. Han kan samla hur miljoner följare.
Och det här har vi hört så mycket nu, men det här är ju väldigt nytt. Det är det vi lever. Jag tror det kommer forskas om det här mycket. Och det är väldigt intressant och lite otäckt och spännande att se vad det här gör med människor när man dras ner i de här stuprören. Och jag tror inte vi helt äger vad vi känner ens längre. Vi pratar om identitet och så vidare, försöker skydda oss, men vi har redan sålt oss som varor till algoritmerna. Och det här tror jag får och har fått enorma konsekvenser för oss. Liksom. Ja, precis. Nej, men absolut. Det finns inga gratis luncher, och är vi med på sociala plattformar som är kostnadsfria så betalar vi med vår egen integritet. Liksom. Absolut. Okej. Nej, men vad intressant att säga, för andra liksom, tendenser eller saker som liksom, skymtar fram mig liksom, hur ja, men man kan liksom se hur auktoritära stater jobbar med informationsarbete, eller hur de kanske Ryssland. Precis, ja. Så finns det ju, det finns ju mycket liksom att gräva på. Då blev det just klimat kroken som det hängde upp det på i, ja, liksom, i den här boken. Men det sammanföljer ju också med en aktivitet eller liksom ett event här i Sverige. Ja, just precis. Ja. Exakt. Det var det så. En klimatkonferens som ska bombhotas. Återigen, egentligen så kanske blir klimatet mest för att jag känner väl många inom mer som är engagerade. Jag hade ett band med Greta Thunbergs farsa när jag var ung, Svante. Jag såg Greta när man var så liten. Och jag kände inte så många såna här högerextrema. Så att jag tyckte det var mer spännande att dra den, för det kan vi avslöja att det är kanske ingen positiva klimatmänniskor i den här boken då. Jag förstår. Okej, spännande. En annan sak som nu vi hoppar vitt och brett emellan ämnena här, men jag tänker att det är nog också liksom på mångas läppar och sådär. För nu du bodde i Sydafrika och sen så flyttade du hem till Sverige och jobbade hemma i Sverige ett tag, och nu har du liksom omlokaliserat dig till Nairobi igen. Så jag tänkte höra, det är liksom säkert många som har funderingar kring den resan. Håller jag resan på med? Och du har varit öppen med det liksom och sådär. Men jag tänkte du kanske vill också redogöra lite grann för det. En resumé. Ja, 2018, den 6 maj, så fick min son diagnosen leukemi. Då bodde vi i Johannesburg och vi hade faktiskt tänkt att flytta till Kapstaden då. Men 10 dagar senare så var vi på Karolinska barncancerenheten i Stockholm. Så det var ju verkligen inte någonting vi själva hade valt. Utan då kraschlandade vi i Sverige med 3 kids som knappt har varit här. Men han gick på sina cellgifter där och sin behandling och som var ju väldigt tuff. Men vi hade redan efter ett år tänkt att försöka åka tillbaka, men mitt i det här så kommer en jävla pandemi. Det var ju som jag tänkte, vad fan är det frågan om? Men jag ska säga bara, redan efter en vecka fick vi rapporter, eller 2-3 veckor kanske var, från Bergamo, Italien, från leukemikidsen där, att de fick inga infektioner kring lungor och så vidare, för att en del av de här medicinerna är väldigt antivirala förmodligen. Dexametason som Trump tog, det har vi hade i hela köket av, fullt av liksom. Men så skakade vi av oss det där, eller på att säga, och så stack vi ner till Cape Town för ett år sedan. Där min son fortfarande går för lite såna efter check-ups. Men sen började vi fundera på hur kan vi förlänga vår tillvaro i Afrika. Och då fick min fru jobb på Svenska skolan i Nairobi. Så hon är admin-chef där. Och då, jag kan ju med fördel rapportera om Afrika från Nairobi. Det går ju många flyg runt om kontinenten där.
Så, och mina barn får, tre stycken, för första gången gå i en svensk skola i Nairobi. Så de håller på att lära sig att pappa stavas med 2P till exempel. Så det är så dags liksom. Så att det var egentligen yttre omständigheter som gjorde det. Men jag gillar Östafrika. Jag tycker att det är jäkligt spännande och fascinerande ställe. Jag tragglar mig fram på min swahili och jag tycker väldigt mycket om Östafrika. Sydafrika också. Men Sydafrika är också ett sånt land som lite sakta går neråt. De har såna jädra stora svårlösta problem. Infrastruktur, el, usel clearance i skolan, passing rates. Så de har ett jävla skepp att vända. Svår ekvation. Men de har all kraft där. De behöver bara liksom vrida igång det. Men de lider av apartheid fortfarande. Ja, precis. Ja, precis. För den frigörelsen handlade ju om att det var ju ingen omfördelning direkt av de ekonomiska eller institutionerna på så sätt. Utan det var mer snarare... Nej, men utbildningen får fasen ANC ta på sig. Så varför har de inte lyckats? Ja, det blev ett litet annat samtal. Men ska vi se här, hur ska vi få tillbaka det här till... Så nu Nairobi, då kanske om det blir... Kommer vi få se Nora i tredje boken? Har du klurat nästa? Kommer den vara där någonstans? Eller vad, ja, jag har väldigt många berättelser i huvudet kring alla möten. Men jag har inte tänkt bli någon sån här spänningsförfattare. Det har inte varit min dröm eller mål. Och det är väldigt svårt att jobba, ha två jobb och liksom skriva böcker på nätterna jämt. Men hon kanske, hon vill någonting. Hon vill berätta någonting till, det vet jag. Och det kommer nog bli någonstans i... Nej, jag vet inte. Jag tvekade där. Det var en grej i Ghana som jag blev så fascinerad av här de sistens. Men det... Vi får se. Ja, spännande. Du håller oss verkligen på halster. Jag tänkte så här. Hur det här liksom, för nu blev det är ju liksom, det är ganska mycket mörker i böckerna. Och det är ju ganska mycket, ja, men som du har redogjort liksom, senaste året har ju ändå varit också en resa liksom, också för dig personligen och så där. Varför är det någonting, vad är det med liksom spänningsromanen som gör att du liksom återkommer till Nora och måste liksom peta i det där? Ja, jag vet inte vad det där är riktigt faktiskt. Men ta till exempel Skärgården igen då, där som för människor är vackra båtar. Och nu när jag kommer dit ser jag såna här lyxkrogar som heter typ J. Och för mig är Skärgården... Jag är faktiskt lite nackad och nära Orminge. Och när vi åkte, det var mest höst och vinter, kom av Skärgården, det var ingenting att göra. Det var enfärgat och hemskt och läskigt på något sätt. Så för mig är det en värld som är spännande snarare och ödesmättad. Men det där med mörker, det kanske krävs några, jag vill lägga mig på en brits där och en psykolog. Men jag tycker det är spännande, jag gillar spänningsstories och så. Eller, jag läser inte så mycket krim och... Det är helt enkelt, jag vet inte. Ja, spännande. Nej, men det behövs inte vara djupare än så. Jag uppskattar det. Jag vet att det är många här med mig också som gör det. Så det ser vi fram emot. Jag tror att vi kanske försöker avrunda här snart så du också får tid att kråka lite. Och så får vi köpa lite böcker. Men är det någonting avslutande som du vill liksom säga här? Som jag, du tycker att jag liksom har borde frågat men som jag inte gjorde. Fylla in den här sista frågan som alla journalister själv man ställer själv. Har någonting att tillägga? Nej, det var bra. Jag tycker, ja, man gillar man spänning så kan man läsa det här. Man får lite grann ta det för vad det är. Det är hårdkokta. Men jag är inte sån som gillar hårda typer. Men om man jag skrev det. Jag gillade Twin Peaks. Jag tyckte om Pulp Fiction. Det är lite så här på något sätt pastischmänniskor i de här. Men om man ser det med rätt ögon så finns det... Man får lägga till djupet själv och det glittret. För att det inte är på fullt blodigt allvar. Man ska liksom inte läsa den med Stefan Sauks röst i huvudet. Liksom. Då blir det för hårt. Utan det,
Jag tror inte det finns, jag vet inte om det finns det verkligen hårda människor. Alla jag har träffat, efter några öl så kommer det alltid lite mjukt fram ur dem. Liksom. Precis, de är som en någon sorts kärnfrukt som har ett hårt skal och ett mjukt inre. Liksom. Ja, ja, men exakt. Ja. All right. Ja, men med de orden då, så då tackar vi för oss härifrån. Och så, står Johan lite senare vid bordet där borta, Polarisbordet, och krockar. Tack för att jag fick komma hit. Tack. Ja, men